Larsson på en andra. Sen har vi Åkerblom på tredje. Vi har BBG på fjärde. Där har vi då Erik Karlsson från Vetlanda. Fyra poäng, då har de nio. Så det måste alltid bli så att Karlsson tappar en placering när Larsson tar sig förbi backhåll. För Larsson börjar närma sig väldigt i sin vickra där på andra platsen, tycker jag. Men det korsar. Ja, korsar kan du också. Det är en liten tidrundan som gick in hela helgen för att vinna Jumbo-finalen. Känns som att gubbarna grön, det är ett par gamla härliga. Ja, inte förlegade folk nu så här, utan bara de har kanske inte kört mycket på så länge, utan de har faktiskt inte. Sandra Johansson har också på en fjärde plats. Det betyder ju så att då leder gubbarna grön Jumbo-finalen. Förbi. Men Erik måste också ta sig i mål. Ut på sista varvet då måste Larsson gå bakåt här om han ska ha möjligheten att kunna blåsa förbi. Ja, på tredje platsen Sandra Johansson ställer sig åt världen. Då tar Erik Karlsson och tar sig upp på en. Och det är väl Erik Karlsson. Vi säger grattis till Daniel på backfolk som vinner Jumbo-finalen. Men vinnande lag, där är det gubbarna grön som vinner på grund av att det är Oskar Larsson. Och poäng. Vi har då Erik Karlsson på 0 poäng med sin svartflagga.